Men vad såg jag i dessa ögon? De missna pärlor. Vad såg i dessa händer? Men jag inte längre kunde gripa. Jag såg en människa som inte kände något smärta. Vad anade den? I det förgångna så såg hon sig själv. Utan händer. Utan ögon. Jag såg inte en annan människa. Annat än ett väsen som trodde att barn kunde leva. Under vatten.